Ja, du. Den här är rätt rolig. Tim och jag. Insert keys. Den tar vi direkt. Alinera teleskopen. Det blir riktigt bra, din teleskop. Fail map. Nej, jag trodde det var du som hade rätt i larm. Men vad drar vi i knappen för? Jo, för att jag testat den här en gång innan. Då gick det hem 100%, va? Nycklarna. Alla sprang upp där. Den rörde sig på varje nyckelvridning. Utom på Emil som sprang därifrån sist. Nej, sluta. Jag gjorde nyckeln. Man väljer den först, sen stoppar man i den. Och sen trycker man en gång till så vrids den. Vi kan inte kasta rundan så enkelt. Det går inte att vara... Nej, då är det Björn. Jag röstar på Björn då. Skippa den. Det är Danny och Emil då. Inte på Björn. Danny och Emil. Nej, jag har ingen aning vad ni ens pratar om. Jag tycker så Björn... Jävla dåliga. Kolla den. Björn är opportunistisk. Jag kan inte göra den direkt i början. Lite too easy alltså. Och ner i lava! Lava. Han blev ejekterad. Okej. What the fuck? Samma då. Tar vi Björn här. Svush. Väntar vi. Jag hittar en kropp. Okej. Okay. Jag tror inte att Emil var impostor. Var hittade du? Ja, innan jag började prata var jag hittade. Var sprang du till? Jag var vid dig och ställde gradantalet. Och sen sprang jag bort och började tanka i bensinrummet. Och sen var jag på väg ut därifrån så rapporterades liket. Var gick du själv? Var liket? Jag fixade också gradantalet, sen labyrinten precis ovanför. Sen skulle jag in där i medicalområdet eller vad fan heter, där uppe till höger. Det låg precis innanför dörren där. Jag tror att Carl är safe. För jag laddade upp filer där vi började. Och så sprang jag ut, kollade på kartan i typ 5 sekunder. För jag har ingen aning vart fan jag är. Och så springer jag norrut. Och så liksom springer jag och Carl tillsammans in och ser liket. Vem gick på vänstersidan? För jag fastnade med Björn i en dörr där och sen så vände jag runt på andra hållet istället. Så det känns som Björn har dött på vänsterkanten. Måste rätt Marley då. För jag gick rätt ner i under adminrummet och gick i den gången bort till specimen room. Var är specimen rummet? Längst ner till höger. Alltså man måste slussa sig in liksom. Ja. Sen sprang jag tillbaka samma håll igen och skulle till vänsterkanten. Funkar min mic? Det funkar. Jag och Fiske stod utanför en låst dörr för att jag skulle springa till Medbay för att jag skulle scanna mig. Han stod och väntade att han skulle... Var ja, exakt han skulle gå till raketen. Jag gick till höger. Och sen är Fiske död och Carl reportar. Jag och Fiske var de enda som gick in där, men det är inte jag. Vem gick mer in där? Ja, ni kastar matchen, jag är idiot. Men du skulle få inget vid inte det! Ja, men min mic funkar ju inte! Varför skulle jag säga att jag gick själv om det var jag? Mannen... Förlåt, det var för kul. Ah, tog han. Ja, ni kastar ju matchen. Jag skulle precis säga att det måste vara Tim Carl om han gick med dig för att... Det var ju det jag menade. Leif sa i sig det som mannen. Jag hinner inte prata och sen plötsligt är jag utrustad. Mannen! Mannen! Det ligger inte tekniska svårigheter. Cosplayar ni Albert eller vad är det frågan? Så fort det gick, Danny. Nu har jag världens bästa tält på Tim, alltså. Kör igen nu snabbt. Nej, jag tror inte. Jag ska prova en riktig bananböjare här nu. Ja,
nej, våra utredningsledare. Ja, vad tråkigt. Jag kommer in i lightsen. Där ligger Carl. Ja, det är Danny. Men lightsen har hunnit fixas också, så det måste vara någon som använt ventern. Fick upp. Jag var vid reaktorn. Så att, du var väl också i reaktorn, Danny? Jag har också varit i reaktorn, jag skulle precis säga det. Jag sprang precis ut från slussen och mötte Dentan. Ja, du är reaktor. Ja. Mötte inte jag dig precis, Tim? Du kom ju upp också. Ja, då sprang du på väg ut ur rummet och så vänder du. Nej, jag reportade liket direkt. Plastninja, du var precis i labbet uppe vid reaktorn också. Nej. Eller ja, det gjorde jag. Ja, precis. Och så sprang jag ner och så gick ljuset. Vänten går snabbt dit. Ja, vänten går jävligt snabbt. Okej, då fick jag sus på Habba där. Då har Habba stenkoll på den. Vänten. Ja, det är något skumt. Ja, Tim vände och sen sprang tillbaka. Ja, skojskull. Tycker du vi ska ta Tim på skojskull? Nej, dig. Varför det bara? Jaha. Jag tycker vi ska ta plastning. Ja, jag köper ändå Habbas plastninja-teori alltså. Ja, det är ändå. Jag har ju ingen säkerhet i det. Men ni ser alla honom där uppe. Ja. Så jävla dåliga ni är. Vi tycker bara om att skicka folk. De kallar mig reaktormannen, adinatormannen. Okej. Jag såg inte kroppen, men det var Koffe, såg jag ju när jag reportade. Jag såg reportknappen. Ja, det är taget. Var var han? Söder om, ute på balkongen. Jag hade precis fixat ballongerna, så tänkte jag istället för att springa norrut så sprang jag längs balkongen. Och där stängdes venten. Det var mörkt, så jag såg inte någonting mer än reportknappen. Jag vet är att jag har varit i kafeterian hela tiden med den där vending-maskinen, och där var Tim också. Jag mötte Dentan inne i det blomrummet, eller där man hämtar vattenkannan, och sen så rätt upp, men sen så gick ljuset, så jag skulle precis börja fixa med det liksom. Dentan stod utanför och fixade sladdarna, va? Ja, jag trodde jag skulle göra den inne i storage. Det är det som är så jävla lurigt, jag fattar inte vart de är. Men nu var jag i hallway och gjorde, vad heter det, sladdarna, och sen in i communications gjorde sladdarna. Men om du bara tabbar så får du upp var utropstecknarna sitter på kartan liksom. Ja, men jag trodde att det var inne vid storage. Jag såg inte att det var precis utan på sidan liksom, i dörröppningen. Men jag gjorde den i alla fall, sen sprang jag iväg till hallway, stod det på uppdraget. Och sen communications, det var den tredje med kabeln. Så jag är i communications nu. Jag kan inget säga. Nej, frågan är om Habba har sålt sin kompanjon förra rundan. Det är väl min enda tanke. Nej, det har jag inte. Oavsett vad så... Ja, om det är en eller två. Jag gjorde Lars nu och sen så sprang ut och gjorde ballongerna precis som jag sa. Ja. Ja. Och jag såg Danny och Dentan höll på och där vi och klyddar vid blom, eller vattenrummet, så det är... Ja, det blir Tim är min största misstanke just nu. Tim, vart gick du efter kafeterian? Jag mötte ju Dentan vid blomkrukan när han stod utanför. Sprang upp och hämtade blomkrukan och sen så var jag upp och skulle fixa ljuset. Ja, var ju Danny inne också, höll på. Så hade du Tim där? Ja, men han mötte på vägen ut. Jag sprang in och han sprang ut. Danny, Tim och jag var där vid. Så jag är kaxig så jag åker inte ens. Hej då, Tim. Ljuset är paj. 15 sekunder kvar. Det är så jävla lång tid. Ah,
Alltså fy fan. Ni två. Det är ju han också. Han är också ditt jävla svin. Alltså. Lita på dig, Danny. Jag såg inte att ljusen var släckt. Jag litar för att, mycket på dig där nere, Tim. Det var Habba som ville se Tim hoppa ner och vänta nu. Nej, ljuset var släckt där. Så stress jag fick i pungarna och hoppade ner i väntan. Nu får du se hur Habbe, klart och tydligt. Ja. Min väntkill på Karl där också, mitt framför ögonen på dig, Tim. Ja, och jag bara... Ja, du gör det och hoppar ner i väntan. Och jag bara så, vänta nu, vad fan händer här? Och bara... Alltså det var liksom, jag hann inte ens tänka på det. Jag bara så att Danny dörren framför ögonen på mig hoppar väntan. Och jag bara... Tänkte så, vad fan ska jag göra nu? Lamporna, jag vill springa härifrån, jag vill inte vara med om det.